Jo. Obestämt. Jamen. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. V5 över krön 50. H5 minus lång 50. V5 till H6 60. V5 över krön Kings 150. H4 plus över krön 80. Varning V3 plus över krön trångt 60. V2 plus här nere. Sten inner 50. Och H2 här 50. V3 plus 50. H2 plus nyper. Åtbåt och nyper här 60. H3 nyper till V5 minus. Till H6 över V5 till V4 öppnar och nyper. H4 minus. Till H2 plus över litet krön. H2 plus här direkt. Krön 50. V4 minus 40. V5 minus över krön 100. V5 80. Öppen höger 1 i vägskäl 100. Litet krön omgående öppen vänster 1 i vägskäl sten inner 120. Litet krön 120. V6 över krön 150. H4 plus 50. V5 minus över litet krön 80. H5 över litet krön 80. H5 180. Krön 60. Krön 60 öppen vänster 1 i vägskäl. H4 plus. V2 60. V2 här 60. H5 till V4 upp. H6 över lyft 60. V4 minus till H4 plus. Halv lång nyper 3 minus. Nyper 3 minus här. Till V5 minus 40. Krön i H4 till V2 förbi vägskäl. 80. V4 120 och H2 plus 100. H2 plus här 100. H4 ner över krön 20. V2 H2 plus. V3 minus 30. H2 i vägskäl 400. V6 över lyft 200. H6 över krön 80. H6 100. V5 varning 40. Öppen höger 1 i vägskäl trångt. Sten inner. Sten inner där nere. Höger. Ja, höger, höger. 80. H6 över lyft 50. H5 till V5 i krön 30. V3 plus nyper över krön. Nyper över krönen är det sen 100. V5 minus 100 och H2 minus 120. V3 till H5 plus över krön 200. Lyft vid skylt, V6 50, varning, V2 plus, lucka, 100. H5 minus över litet krön, 120. Litet krön till V4 plus till V2 trångt. 80. H5 minus, 120. H4 plus över litet krön förbi lada, sten ytter, 300. Öppen höger 1. 180.
H4 plus, Sten Inner, nyper något, 50. V5 minus, Sten Inner, upp 120. V6 över krön 40 och H5 minus över lyft, 150. H5 halvlång till mål, förbi mål, krön 100. H5 minus 60, är bra.